God dag! Nu ska vi se på någonting som heter Child-teman. Det blir den sista grejen vi går igenom i den här modulen. Child-teman till att börja med är en helt briljant idé. Det är så fantastiskt och det är snudd på overkligt. Child-tema bygger på det här sättet. Du har ett ursprungstema eller ett föräldertema som vi kallar det. Ditt föräldertema definierar upp precis allt du har tänkt dig, eller rättare sagt precis allt som någon annan har tänkt sig. Låt oss säga att du använder något tema som bas, och den här basen då, det blir ditt ursprungstema. Det finns dock vissa saker du inte är riktigt nöjd med, så det enda du behöver göra är ett så kallat child-tema. Ursprungstemat ligger till grund, därefter så går man igenom child-temat och sedan sprutas ett resultat ut. Så ett child-tema är någonting som ger eller overridar så att säga det som finns i ursprungstemat och ger ett annat resultat. Det här är genialt och det är så enkelt så det är lurigt alltså. Vi tänker som så här att alla teman som finns, vilket tema som helst, kan vara ett föräldertema. Eller ett bastema om man vill använda den termen. Alla teman kan vara ett bastema. Alla teman måste ligga i en katalog som heter Themes, det vet vi sedan tidigare. Och ditt child-tema, om du nu ska göra ett child-tema med någon annan tema som bas, det här måste minst innehålla den här style.css-filen. Och det är ungefär det som är minimikravet för att göra ett child-tema. Det är just en fil som heter style.css. Allt som finns deklarerat i ditt föräldertema ligger som grund. Om man hittar någonting i style.css i din child-tema så kommer det att overrida så att säga det som finns i föräldertemat. Och du får det utseendet du vill ha. Jag tänkte vi kan ta och göra ett child team. Vi har en webbsida som ser ut på det där sättet. Jag använder den här, vad heter den? Vespa-temat på den här, eller Vesper. Jag tycker det här är ett jättesnyggt tema. Det enda som stör mig lite grann är typsnittet. Jag vill ha ett annat typsnitt. Men det här är ett väldigt bra tema. Det här temat ska ligga som bas. Jag befinner mig i Themes-katalogen. Jag gör en ny katalog som jag kallar för My Child till exempel. I katalogen My Child så vill jag göra ett... Jag vill göra en ny fil. Och den här nya filen ska innehålla det vi hade skrivit här. Copy. Och så pastar vi in där. Vi kan spara den här under My Child och kalla den för style.css. Så. Nu har jag gjort ett child-tema. Jag har ett namn, jag har en description, versionsnummer, en author och här kommer den första viktiga grejen. Template. Template är namnet på föräldertemat. Vesper måste vara en katalog som finns under Themes-katalogen. Vesper har en katalog som heter där. Så, templaten är Vesper, det vill säga Vesper är mitt föräldertema. Och detta är bara mitt child-tema. Två grejer måste finnas i den här. Den ena som måste finnas i ett child-tema är templaten som berättar vad heter föräldertemplaten. Vad heter föräldermallen som vi ska använda oss av. Den här templaten måste ligga på samma dator i Themes-katalogen, annars funkar det inte. Och den andra grejen som måste vara med är den där. Import URL, det är det sättet som CSS-filer använder sig av för att importera stylesheets från något annat ställe. Jag vill importera filen .. alltså en katalog upp. Jag befinner mig
ju som ni vet i My Child-katalogen. Så en katalog upp, det är punkt, punkt, slash. Och sedan in i Vesper-katalogen. Och där ligger filen style.css. Den filen innehåller grejer som jag behöver för att få mitt tema att rocka. Vi tittar nu på min dashboard och appearances. Här har jag nu fått ytterligare ett tema. My Child Theme 1.0 by Christian Olsson. Den vill jag aktivera. Om vi tittar tillbaka på våran stylesheet-fil så tyckte jag om Vesper-temat väldigt bra. Enda som saknades var att om sajten hade använt sig av en 14-punkters impact så hade det varit riktigt perfekt. Så därför skrev jag ett child-tema som använde Vesper-temat rakt upp och ner. Använder Vesper-temat som föräldertema. Enda skillnaden är att för bodytaggen gäller att fonten ska vara en smaskig impact-font. Vi kan göra den ännu större, till och med 18 punkters impact. Så, jag väljer nu mitt tema och säger activate på mitt tema. Nu har jag aktiverat ett child-tema. Vi kan titta på hur mitt child-tema ser ut nu. Som ni ser är det precis en kopia av hur föräldertemat, det vill säga Vesper, såg ut. Enda skillnaden är att jag inte använder det här andra typsnittet, utan jag använder det här typsnittet. Jag kan göra andra förändringar här. Om jag tittar på hur temat är uppbyggt så kan jag byta divtaggar om jag vill kalender. Om jag vill till exempel att kalenderytan ska ligga till vänster istället för till höger, så kan jag då i min CSS-fil skriva då till exempel sidebar, och så säger vi att sidebaren istället ska vara float left. Har jag inte kollat så vidare om det här funkar. Vi kan väl köra en reload och se hur det går. Nej, funkar inget vidare, för det finns antagligen någonting, något annat som gör att inte den där kan flytta sig. Men vi kan säga att sidebaren ska ha en border 5 pixlar solid blue till exempel. Spara den och reloadar. Ser vi där. Det fanns inte utrymme att placera den här divtaggen där uppe i och med att jag gjorde en så pass bred rand. Men som vi ser nu så har jag då ändrat det här temat lite grann. Att ha ett fult typsnitt och en stor blå ram runt omkring. På det sättet så kan jag då använda mig av ett vanligt tema, ett modertemplate eller en föräldertema. Och sen så kan jag då utgå ifrån ett föräldertema och göra de ändringarna i mitt child-tema. Och det enda jag behöver är egentligen en style CSS-fil. Om jag vill ha annan funktionalitet så kan jag faktiskt använda mig av en annan index.php-fil till exempel. Eller om jag vill att allt ser bra ut i Vesper bortsett från just hur loopen funkar. Då kan jag göra en loop.php som funkar på det sättet som jag egentligen ville. Allt är ändringsbart. Enda risken är att man ändrar lite mycket ibland kanske. Så där kan vi då använda oss av Child Theme, som är också en sån här fantastiskt värdefull grej vad det gäller WordPress-utveckling. Och med detta tackar jag för mig och hoppas ni har en fortsatt trevlig dag. Hej då!